Vet du om att Motala kommuns nya översiktsplan 2040 håller på att ta form? Men vad är egentligen en översiktsplan? Jo, jag ska berätta. En översiktsplan är en plan som visar var man kan och bör bygga vägar, bostäder och arbetsplatser. Ja, man kan säga att översiktsplanen ska täcka in allt som behövs för en fungerande vardag. Den ska visa hur stad och landsbygd ska utvecklas och vilka områden som är viktiga att bevara för rekreation. Översiktsplanen omfattar hela kommunen och det är viktigt att det blir en bra helhet som leder till en hållbar utveckling. Nu kan du ta del av samrådsversionen av Motalas digitala översiktsplan. Vill du tänka till om vår kommun och vår framtid?